Godok, godok, mina venere. Som ni ser, det er lite annorlunda nå bak meg. Det er lite kanskje gjut i bakgrunnen, men det er på grunn av ungdommer. Vi er just nå i Vadstena. På første historie, nordiske ungdomsdagene. Altså det har kommet ungefär 500 unga människor från tillsammans från Sverige, Norge, Danmark och en man från Island. Vi har en, och det finns, men en biskop med oss och en kardinal med oss till och med. Och en syster. Det finns också med oss ungefär 15 olika präster från olika ordar. Det finns dominikaner, salesianer, jesuiter, franciskaner, så allt möjligt. Vi är här 3 dagar hela helgen från 1 till 3 september. Vi har olika aktiviteter, till exempel workshop. Vi har bjudit gäster från Kroatien, från Holland också, så vi kan berika oss varandra. Och det är bara att följa oss, se, kolla vad vi gör och njuta med det. Och hoppas vi tillsammans med ungdomar, och framförallt jag som stift ungdomspräst, att ni ska komma också någon gång på våra aktiviteter. Alltså det som katolska kyrkan i Sverige gör, eftersom ungdomar, de är kyrkans framtid. Ni är kyrkans framtid. Därför tack så jättemycket för era böner att vi kan vara med här. Eftersom det är tack vare er vi är här. Så tack så jättemycket en gång till. Må Gud välsigna er och gå med oss under dessa 3 dagar. Kolla vad vi gör och följa oss. På katolsk horisont allra mest. Tack. Just nu befinner vi oss i Vadstena. Vi har de nordiska ungdomsdagarna tillsammans med våra vänner från Danmark och Norge. För 1 år sedan ungefär så började vi prata och vi kom fram till att vi borde ha en nudd, som vi kallar det för det här året. I vanliga fall brukar vi ha en sudd här i Sverige de dagarna, de åren som vi inte har vudd, alltså världsungdomsdagarna. Förra året så var vi i Polen, men i år så hade vi en nudd. Vi valde att använda oss av temat som vår påve har utnämnt. Han har ju valt de här 3 kommande åren att ha relaterat till vår kära moder Maria. Så det här året är det ur Lukas evangeliet. Den mäktige har gjort stora ting med mig, heligt är hans namn. Så som ni ser här så är det här loggan som vi har använt oss under den här nudden. Och ni även som ni ser på t-shirten. Så vi har ju skapat ett nuddkit. Vi har även vår nuddpåse. Och så har vi också vårt band som alla har fått. Så det är vårt lilla nuddkit. Det har varit en intensiv helg. Vi har... Igår fredag så började vi med incheckningen. Där så började komma jättemånga ungdomar. Och vi hade en officiell öppning när Norge och Danmark hade anlänt. Och presenterade oss själva. Och vi avslutade vår dag med kompletorium. Tidigt idag på morgonen så hade vi mässa i klosterkyrkan som firades av... vår huvudcelebrant var kardinal Arborelius som har varit med oss idag. Det var väldigt fint och väldigt vackert och en väldigt välsignad mässa i den kyrkan. För den är väldigt stor, den är, när man bara kommer in i den så får man en mycket fin känsla. Och det var Alexander Kegel som ledde den liturgiska musiken och det var så vackert för han inledde med gregoriansk musik. Vi hade en underbar nuddkör som vi kallade det. Som är en blandning av ungdomar från hela Sverige. Så det var väldigt fint att ungdomarna fick möjlighet att vara med och sjunga under mässan. Och så hade vi jättemånga präster. Vi hade präster från Norge, Danmark, alla som vi har bjudit ut. Vi har två... Jag kommer gå igenom gästerna strax, men efter mässan så hade vi en jättevacker Maria-procession
Så vi gick från klosterkyrkan ända tillbaka till skolan här i Petrus Magnusskolan. Det var mycket, mycket vackert. Vi bad rosenkransen och vi sjöng också Maria-låten tillsammans. Och sen avslutade vi med lite nia när vi kom fram i tältet. Sen hade vi ett föredrag av vår kardinal Arborelius. Han pratade om just vår moder Maria och vilken förebild hon är och hur viktigt det är. Varför det är så viktigt, varför alltid vi katoliker pratar om henne. Så det var mycket fina budskap och den kommer ni att sen kunna se. Sen hade vi en väldigt rolig dans, DUK-dansen. För vi kände att vi har lyssnat, vi har suttit ganska mycket. Så våra vänner från Danmark bjöd oss på dans. Så det var väldigt, väldigt roligt. Och sen har vi faktiskt haft 11 olika workshops här. Där ungdomarna har fått välja vilka de ska delta på. Vi har bland annat en gäst från Nederländerna som heter Father Michel Remery. Och han pratade om evangelisation här i Europa. Hur kan man prata om sin tro? Eftersom att vi är få katoliker i alla de här tre länderna. Men vår tro är ju något som vi ändå vill dela med oss. Och ibland kan det vara svårt. Vad kan jag säga? Eller hur ska jag säga det? Eller ska jag ens säga att jag är katolik? Eller ska jag bara hålla det för mig själv? Så han pratade mycket om det. Sen hade vi Fader Damir som är vår gäst från Kroatien. Han pratade om Catholicism for Dummies. How to get an A in Catholicism. Det var väldigt intressant. Han gick igenom 5 pelare som är viktiga för oss att tänka. Att läsa Bibeln varje dag. Att ha en personlig relation med vår Herre. Sakramenten som bikt är jätteviktigt. Och även att ta del av mässan. Att ta emot Herren. Han pratade även om de viktiga sakerna som vi om kärlek och att försöka, för det var många som undrade här kom det också upp frågan, men hur pratar vi om våran tro med våra vänner, hur gör man det när man har gjort det så många gånger men man får alltid som ett stopp, jag vill inte höra mer. Men som han sa, man ska aldrig ge upp, utan man ska bara dela, man ska bara vara kärleksfull och man ska fortsätta att bara vara. För om vi har den här relationen med honom och utstrålar den kärleken som vi får av honom, så behöver inte vi säga så mycket. Utan vi ska ju vara hans lärjungar och avspegla honom. Sen hade vi Claudia Kegel och Alexander Kegel. Och de berättade om kallad till äktenskap. Så de berättade om sin resa och hur de visste att det var de två som skulle bli ett. Sen hade vi även Thomas Fredestad. Han pratade, hans workshop hette Från ord till handling. Do it med Ducat. Förra året när vi var i Polen så lanserades Ducat under världsungdomsdagarna. En bok som handlar mer om handlingar, sociala handlingar. Hur kan vi vara bra ungdomar och tänka om andra? Hur kan vi, som mycket var ju barmhärtighet, så hur kan vi göra barmhärtighetsgärningar? Hur kan vi göra handlingar och inte bara tänka på oss själva? Så den boken är väldigt bra och det var det hela workshopen handlade om. Sen hade vi vår präst från Danmark, Fader Kasper Batsgaard. Han hade frågat prästen, så där var det väldigt mixat. Där var tanken att ungdomarna skulle ställa olika frågor och Fader Kasper skulle svara på dem. Sen hade vi också Peter Jablonski som är prästseminarist för jesuiterna. Och han pratade om ignatiansk spiritualitet. Så han lyfte mycket, han är jesuit, så han pratade mycket om Ignatius av Loyola. Men också vad det viktiga är inom deras... inom just deras spiritualitet som är väldigt speciell. Väldigt kontemplativ och vacker. Men
ibland vi ungdomar, vi vet inte om alla de här olika, hur berikade vi egentligen är inom katolska kyrkan. Alltså vi har olika ordensfolk, men olika karismor. Sen hade vi diakon Masi Noel, han pratade om fosteretik, embryon och aborter. Den viktiga frågan han lyfte upp var, när man utför abort, vad innebär det? Vad är det som kastas ut? Vad är det som kommer ut? Är det ett liv? Är det en klump? Vad är det för någonting? Och han är ju läkare, så han pratade även mycket utifrån vetenskap och läkarperspektivet. Och inte bara utifrån Bibeln säger, och så här ska det vara, utan han gick in mer i fakta faktiskt. Sen hade vi även biskop Saad Siropanna, den kaldeiska biskopen som bor här i Sverige, som bor i Sverige. Han pratade om a universal church with different rites and traditions. Det var en workshop som handlade just om att vi katoliker finns ju verkligen över hela världen. Vi är en stor blandning av länder, traditioner, kulturer. Men ändå så är vi väldigt enade. Så om vi firar, går på mässa i Spanien, i vart som helst i världen, så kommer vi att kunna följa den till exempel. Och då gick han igenom just att det finns olika riter, den kaldeiska riten, det finns maronitriten, den romerska riten. Att vi har olika riter inom katolska kyrkan. Vi har olika kulturer och traditioner, men vi har ändå en stark gemenskap. Sen hade vi även våra seminarister, Daniel och Josef, som berättade om sina vittnesbörd gällande prästkallelsen. Och sen hade vi Pater Havar från Norge, som pratade om Moder Maria. Han gick mer in och lyfte upp i själva Maria, som var en ung flicka som tackade ja, och om vad hade hänt om hon inte hade tackat ja, och den förebilden som hon är. Så hela den workshopen handlade just om vår kära moder. Det finns mycket att lyfta upp, så det var en väldigt fin workshop. Och till sist hade vi våra kära systrar, våra Birgittas systrar och Maria döttrar, som pratade om sin väg till sin till kallelse. Eftersom att vi är ungdomar här, vi har många frågor. Ska jag bli präst? Ska jag bli nunna? Eller ska jag gifta mig? Vad ska jag göra för någonting? Så hade vi även våra kära systrar som kunde berätta om sin kallelse. Och förhoppningsvis har våra ungdomar fått mycket av dessa workshops, för det hoppas vi verkligen att de har. Sen har vi även haft lite aktiviteter, eftersom att vi är 430 ungdomar samlade här. Flest från Sverige. Men så tänkte vi, hur kan vi mixa dem? Och då hade vi Nils Glimelius och teamet med Marcella och Peter som kom på en aktivitet, en challenge. Ett papper med antal challenges. Och att vi mixar allihopa. Så de har blivit mixade i olika grupper och fått en gruppledare och fått olika uppdrag som de har gjort. Till exempel intervjua en präst eller sjunga en låt eller en taizé-låt eller bygga någonting, typ en pyramid med kroppen och så. Eller ta en selfie med en präst. Så de har fått olika uppdrag. Och imorgon så kommer vi att se vem som vann, vilka som fick flest poäng. Vi alldeles strax kommer vi att ha också idag, vi kommer avsluta vår dag med sakramental tillbedjan som kommer ledas av Don Dami från Kroatien. Och han har med sig sina ungdomar från Borča Povjeda som kommer att spela och leda lovsångerna tillsammans med en grupp från Sverige. Bland annat Gabriela Knezevic, Charbel, sen har vi systrarna Kubjak, Amanda. Så det är en liten grupp som har förberett sig från Sverige för att sjunga tillsammans med våra ungdomar från Kroatien. Och det är Don Dami som kommer leda allt. Och sen i slutet så kommer vi att ha... vi kommer bli välsignade av prästerna
allihopa. Och imorgon kommer vi att ha mässa här tillsammans, som kommer, vår huscelebrant kommer också vara då kardinal Arborelius. Och imorgon blir det ju lite mer av städning och fixa allting. Vi kommer även att fråga prästen, för jag kan tänka mig att under natten och dagens, kvällens gång, så kommer att ungdomarna få upp många frågor. Så imorgon kommer det vara möjlighet att svara. Prästerna kommer få möjlighet att svara och vi ungdomar kommer få möjlighet att fråga innan mässan. Det har varit intensiva timmar med mycket glädje. Det är så roligt att se hur ungdomarna pratar med varandra. Hur bara se oss samlade. Och även den här fina gemenskapen som vi har skapat nu då med Norge och Danmark. Vi har faktiskt en, som sagt, en representant från Finland och en från Island. Så vi har ju ett fint mål att framöver någon gång kunna göra en till nudd och ha ungdomar från Finland och Island också. Så ja. Jag ler extra mycket för att min kära stiftsungdomspräst står bakom kameran och ler så vackert. Men ja. Okej. Någonting roligt är att vi är dubbelt så många som vi var under för 2 år sedan. Den här gången har vi faktiskt hyrt en extra skola. För förut brukade det räcka med en skola. Men i år har vi haft 2 skolor, så det har varit väldigt stor glädje att ungdomarna har velat verkligen delta på den här nudden. Och det känns som att allting flyter på. Våra volontärer har varit så duktiga, verkligen jätteduktiga. Och det har gjort att all organisering och allting har bara flytit på. Våra präster har stöttat oss, de stöttar oss med bikt. Vi har, som lite som på vudden, vi har stolar utspridda runt om här i tältet. Och ungdomarna kan gå när som helst och bara bikta sig. Och så har vi en blandning med olika språk. Vi har polska, engelska, spanska, kroatiska, tyska, holländska, norska, danska, svenska. Så det är väldigt kul att vi har haft 15 präster från olika länder. Och det har också varit en stor välsignelse att de har kunnat vara med oss under helgen. Och även våra systrar. För det är ju väldigt viktigt att vi får vara med dem. Så vi är väldigt tacksamma för det. Ja. För mig som ordförande har det varit en stor välsignelse, en stor glädje att ha kunnat få se så många ungdomar samlas. Att vi verkligen, vi är få. Det är vi. Men vi få som finns, vi är väldigt starka i tron. Det är så vackert att se våra ungdomar under mässan. Det kommer bli så vackert att se dem under sakramental tillbedjan. Och verkligen se hur de bara överlämnar allting till vår Herre. För allt det här gör vi för dem. För mig, för oss ungdomar. Det här är en stor möjlighet som vi får att förenas, att be tillsammans, att lära känna varandra, att dela varandras vittnesbörd. Det finns så mycket som vi kan göra. Och det är väldigt viktigt för oss. För oftast nu när vi kommer gå tillbaka till våra vanliga liv, till skolan, till jobbet och vart nu vi ska, så kanske vi kommer att känna oss ensamma eller den enda katoliken. Men här är vi, här finner vi den här starka gemenskapen, och jag hoppas verkligen att den här helgen kan göra att vi får den här kraften och energin, och att vi känner att jag är inte den enda katoliken, utan vi är jättemånga. Och jag är inte så konstig egentligen. Så det hoppas jag att man kan ta med sig, den glädjen hem och den välsignelsen. Mitt namn är Fiorella Bastidas och jag är SUKs ordförande. Och här har vi kardinal Arborelius som vi kommer att ställa några frågor. Just nu befinner vi oss i Vadstena
Och det är de nordiska ungdomsdagarna som vi har arrangerat tillsammans med Norge och Danmark. Och så har vi även en gäst från Island och en från Finland. Ja, kära biskop. Vad tycker du hittills om helgen? Jag tycker det har varit fantastiskt att se så många glada, fromma ungdomar som har samlats från hela Skandinavien. Och det piggar verkligen upp att se att kyrkan har ett så ungt ansikte här. Ja, vi är ungefär 430 ungdomar här samlade. Kan du berätta lite om vad är det för tema under nudden? Temat är ju Jungfru Maria. Vi har haft en mässa till hennes ära, vi har haft procession och vi har också försökt se hur Maria kan hjälpa oss att leva som katolska kristna här i Nordeuropa. Och att vi behöver hennes moderliga hjälp och förbön, det tror jag att vi alla känner väldigt tydligt. Finns det någonting speciellt som du, nu är det mycket som händer, intensiva dagar och timmar, men finns det något speciellt som du tar med dig, speciellt från de här dagarna? Det är just denna enhet mellan ungdomar från så olika bakgrund. Det är ju inte bara från nordiska länder utan ungdomar som har sina rötter i hela världen och som tillsammans då verkligen vill fördjupa sin tro. Och då tror jag att vi som är så gamla som jag känner väldigt glädje och väldigt tacksamhet att kyrkan lever vidare i våra länder. Vi vet ju inte, det är inte alltid så lätt att vara katolik i våra länder, men just den här frimodigheten och fastheten i tron imponerar verkligen på mig. Finns det något budskap som du skulle vilja dela till våra kära skandinaviska ungdomar? Ja, jag skulle kunna tala en timme om det. Men det viktiga är ju att vi verkligen har denna glädje i vår tro. Vi vet att Jesus Kristus lever i sin kyrka, att han går med oss, att han stöder oss och hjälper oss. Så att vi också får kraft att hjälpa andra att hitta Jesus i sina liv. Och då får vi också Jungfru Marias hjälp. Så att jag tror att vi måste verkligen koncentrera oss på detta väsentliga, att leva djupare förenade med Jesus. Och också våga vittna om det. Vi behöver inte vara rädda att tala om vår tro. Det finns fler människor än vi tror som är intresserade. Och har vi då en glädje och frimodighet i vår tro, kan vi hjälpa dem att upptäcka Jesus Kristus genom Marias moderliga hjälp och förbön. Tack så mycket. Stort tack för att du har kunnat vara med oss bland de ungdomarna. Det är alltid en stor välsignelse att ha dig här. Tack själv för att jag fick vara med. Och så får vi förbereda oss inför världsungdomsdagarna i Panama som närmar sig 2019. Absolutamente. Nos vemos allá. Ahí nos vemos. Okej, okay, hej. Hej. Vad heter du? Gabriella. Vad tycker du om nudden och konceptet? Jag tycker alltså hela den här församlingen och alltihopa är helt fantastiskt. Och jag vill rikta ett stort tack till alla. Både var det nudd, suck och vad heter de alla tre? Alla tre som gjorde det här möjligt, för det är helt fantastiskt. Man lär sig så mycket och man träffar så nya människor. Och någonting man inte trodde, typ jag som en ung katolik trodde absolut inte det fanns så här många som delade min tro. Så det är något som stärker min tro ännu mer när jag ser alla de här unga, precis som mig, som går i samma riktning. Vad tycker du om mässan som har varit med kardinalen? Fantastiskt. Fantastiskt. Riktigt. Den var så fin. Ja, verkligen. Jag säger inga ord. Det var så fint. Jag har ingen beskrivning. Ja. Ja, vilken stad kommer du ifrån? Stockholm. Sverige. Represent. Jag ska. Ja. Kommer du komma tillbaka på fler läger som det här eller något annat? Kanske lite mindre? Absolut. Ifall jag ska vara ärlig, jag skulle inte ens komma. Jag bokade min plats och sen så kände jag att jag inte ville komma. Och precis samma dag så, tack vare bland annat en person som heter Mäsen, så fick han mig att ändra mig. Han pratade lite och sen så var det de runt omkring mig som sa att jag borde ta chansen. För det är inte alltid man kan ha tillfälle att gå på såna här saker. Och jag tackar Gud från djupet av mitt hjärta för att jag kom. Och förhoppningsvis så kommer jag komma tillbaka varenda gång. Hela tiden. Vad bra, vad roligt det låter. Har du någonting du vill tillägga till några av katolikerna här på lägret? Eller till ungdomar som kollar på det här, eller föräldrar eller något? Jag älskar er. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej. Vad heter du? Jag heter Jessica Mossa. Du är volontär på det här lägret, det stämmer, eller hur? Ja, det stämmer.
Hur tycker du att det är att vara volontär? Det är kul, man får möta många ungdomar som behöver hjälp med saker och ting. Men det är kul att vara med i teamet som organiserar. Mm. Det är min grej. Mm, vad bra. Vilken stad kommer du ifrån? Jag kommer från Göteborg. Mm. Vad tycker du om sådana här stora läger som Nudden och Suddar och sånt? Jag har själv varit ordförande för SK tidigare av den anledningen för att jag gillar de stora evenemangen. Och så har jag faktiskt planerat en sudd innan. Mm. Hur tyckte du att det var en jobbig process? Jobbigt är inte om man börjar i god tid, men det är mycket att tänka på. Så du har alltså varit huvudledare för ett sånt här läger? Ja, precis. Vad skulle du ge för tips till alla ungdomar som kommer hit och de som så småningom kanske kommer till sånt här läger? Jag skulle vilja säga till dem att ta vara på tiden när de är här, var med på alla aktiviteterna och se till att sova i tid så att de orkar med. Vad säger du till resterande ungdomar då som är katoliker först och främst? De ska komma för att upptäcka gemenskapen, för att det är gemenskapen som för oss samman med Kristus. Vad tycker du om att det är nordiska ungdomsdagarna? Det är ett jättefint initiativ faktiskt. Vi hade försökt lite tidigare med sånt här, men jag är jätteglad att de lyckades komma i år. Mm. Hur många volontärer är det i år? Jag tror att vi är 50 stycken. Och det är väldigt många. Hur många deltagare är det då? Det skulle vara 475, så vi är ungefär en volontär per 10 personer. Verkligen, jättebra initiativ. Där kommer få det visålde i bakgrunden. Ja, är det något mer du vill tillägga? Nej, jag vill säga tack för att ni pratar med mig och engagera er till ungdomarna. Mm. Tack så mycket. Tack själv. Hej. Hej. Vad heter du? Roberto. Vilken stad kommer du ifrån? Götet. Vad tycker du om Nudden hittills? Var det bra. Kul med att liksom se och träffa så mycket folk från andra länder. Kul att, liksom, att man har kunnat anordna det. Ja. Mm. Tycker du att konceptet är bra? Vad tänker du på? Jag tänker schemat, volontärerna, att folk från andra länder kommer med samma tro, samma gemenskap. Ja, det är bra fixat. Bra anordnat. Volontärerna gör ett bra jobb. Bra anordnat av SOK. Verkligen. Mm. Vad tycker du om workshopen? Jag har inte varit på en enda. Nej. Så jag kan inte svara på den frågan. Vad tycker du om när de har pratat för alla oss då? Vilka då? Prästerna och alla de har ju haft lite, och när biskopen eller kardinalen har pratat, vad tycker du om det? Det är alltid kul att se kardinalen. Ja. Jag var tvungen att lämna efter en stund för att jag var väldigt trött och hade ont i huvudet. Mm. Så jag lyssnade inte på hela hans tal. Nej. Nej, men utöver det då, har du någonting du vill förmedla till ungdomar? Ja. Var inte rädda att följa Gud, göra hans vilja och att följa och stå bakom kyrkans lära. Mm. Tack så mycket. Varsågod. Hej, hej. Hej. Vad heter du? Fader Andreas. Vilken stad kommer du ifrån? Från Madrid. Okej. Vilken stad kommer du ifrån eller bor? Vart bor du? Stockholm. Ja. Hur är det att vara präst? Ja, det är fantastiskt. Man kan säga att det är den bästa sak man kan göra. Berätta lite om din kallelse. Wow, det är en typisk fråga. Men alltså, en kallelse är någonting som man känner där inne. Och, det var någonting som började när jag pluggade i Madrid. Jag pluggade juridik under min tid. Jag tänkte att... Att vara advokat var det som jag ville hela mitt liv. Jag gjorde det och jag jobbade som advokat, men samtidigt det var någonting där inne som sa till mig, okej, du kan göra kanske lite mer. Så genom att prata med en präst, han hjälpte mig mycket och lämnade i mitt hjärta någonting där som växte. Och sen, så det var min kallelse. Ja, så jag bestämde att åka till Rom och där pluggade jag i 4 år teologi och sen blev präst. Mm. Och det var enkelt, men det var så här. Vad tycker du om Nordiska ungdomsdagarna, konceptet och allt? Ja, det är fantastiskt. Det
En av de bästa saker man kan göra om man är katolik här i Sverige eller Norge eller Danmark, att komma hit och träffa andra människor, andra unga katoliker, det är den bästa. Det är dagen för att njuta, för att också träffa Gud och verkligen att känna att Gud är med oss. Mm. Vad tycker du om att vara med bland ungdomarna och vara präst? Vad tycker jag? jag är med Fader Vito som är här. Ja. Hej Fader Vito. Hej, ja. Hej. Hur mår du? Ganska bra, tack. Ja. Hur är det att vara stiftungdomspräst? Alltså med en sån präst som Fader Andreas, det går att göra allt. Alltså vi kan göra allt. Till och med vi är tre. Alltså det är också Fader Pierre André från Lund. Mm. Så vi är tre, oss plus syster Basma också självklart. Så vi kan göra allt möjligt. Det är bara ni ungdomar som gör, alltså ger oss någon ämne, vad vi kan göra med er, och då vi gör. Och jag tror att det är att kunna hjälpa ungdomar, vi som präst eller syster, att kunna hjälpa ungdomar, det är så viktigt. När jag var ungdomar, jag fick hjälp från andra präst, och det hjälpte mig mycket. Jag vet att kunna vara här eller med ungdomar hela året, det är någonting som de kan förstå, kanske i framtiden, kanske inte nu, men framtiden ska förstå att det var så viktigt för dem, att de fick en press eller bara några press för att hjälpa dem. Är det något ni vill förmedla till ungdomarna? Ingenting. Alltså det som jag vill säga, att vi ska våga ställa frågor, eftersom det är också mycket bra att ställa frågor till präster. Om du har funderingar eller du är tveksam eller du tänker att din tro är inte så, man kan säga, stark, fråga prästen. Vi är här för att svara på era frågor. Det är en jättebra tillfälle att träffa prästen, prata med prästen, att bygga sig och att öppna hjärta, och kanske vi kan hjälpa lite, fixa någonting kanske. Men det är inte vi, det är Jesus som gör det. Vad bra, tack så mycket. Varsågod. Tack. Hello. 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 What's your name? Jonas. Philip. Where are you from? Denmark. And also Denmark. What do you think about the Nordiska Ungdomsdagarna? Well, we really enjoyed it, and also in the Danish year meeting, we suggested that we had to have this day or weekend, so we really enjoyed it. It's really nice. It's fine. It's nice to like see so many people around, mm-hmm. like the faith. So. What do you think about Sweden? Well, you have a lot of beautiful nature, but it's just a bigger version of Denmark, I think. It's like very cold, like in Denmark, so. Yeah. What do you think about the bishops that have talked and when we went to the mass and everything? Well, it's of course also nice to see like other priests and bishops than we usually see in Denmark. And also like... to see them from all over the country, it's just nice to see. I think it's cool to see a lot of cultures around one in one mass. It's like it makes another atmosphere, and it's very nice to see like when we pray Our Father that we do it in different languages, and yeah, it's nice. I love your dance, by the way. it's a tradition. Yeah, well, it's something we have in DOK, in almost every summer holiday when we go to the weekends together. Yeah, when I came. When I came. Then we have a different dance that we learn every time. Mm. Yeah, and that's just like the classic dance. We also have a high school musical dance and a lot of others. So. Yeah, maybe you can show it later to us. Maybe. Yeah, how many are you from Denmark? Ooh, I think we are 37. Yeah, I think we are around 37 people. Yeah, 37. That's good. Many have come.
How do you want to say something to the young people out there who are Catholics? Well, I think it's important not to be afraid to be a Catholic and, like, you know, hide from your friends and, like, saying, oh, I'm not a Catholic just because your friends are something else. So I think it's really important just to be proud of who you are and just to, yeah, show the world what you like to do and what you like to believe in. I think, like, the faith is some kind of part of our identity. And I think it's important not to be ashamed of our faith and to, like, spread, like, a voice like we do here in this camp. So I think it's very important to join these kind of, like, meetings like this to show that you aren't afraid to believe in God and to, like, to practice your faith. Thank you so much. You're welcome. You're welcome. Hej Sam. Hej. Vad heter ni? Amanda. Monica. Vilken stad kommer ni ifrån? Helsingborg, Lund. Med Hässleholm. Vad tycker ni om Nudden och dess koncept? Det är superkul och det här... Det var speciellt att träffa folk från Norge som är katoliker och Danmark faktiskt. Det är jättehäftigt. Det är väldigt bra för ungdomar att man träffas alla tillsammans, katoliker, och att man får göra aktiviteter där man kan växa tillsammans i tron och så. Så jag tycker det är jättebra. Är det någonting ni vill ändra på i Nudden? Jag vet inte, det är svårt att säga. Jag tycker det är viktigt att man har de här workshopen som vi hade idag. Det ger jättemycket. Man skulle kanske kunna lägga lite mer tid på det. Just föredrag med någon guest lecture, alltså någon som kommer och föreläser. Så här som Fader Damir, eller vad heter den? Det kommer inte jag ihåg, men den kroatiska prästen. Det var fantastiskt. Ja, men jag håller med lite längre tid på workshopsen. Så att man kan ställa fler frågor och... Så. Vad tycker ni om workshopsen, de ni har varit på? Jag är väldigt glatt och överraskad. Det var bättre än mina förväntningar, måste jag säga. Framförallt med den kroatiska prästen. Det var fantastiskt. Och han motsvarar faktiskt en annan präst som jag brukar lyssna på YouTube, fast han är polsk. Och detta var verkligen, det gör mycket att tänka på. Ja, vad tycker du? Jag är väldigt imponerad och har fått någonting tillbaka från workshopen. Alltså jag har verkligen lärt mig någonting och det är det jag tycker målet och syftet med det. Så det är väldigt bra. Skulle ni rekommendera Nudden till andra då? Såklart. Absolut, det är jätteviktigt att träffa andra ungdomar och se att det faktiskt finns många andra som delar samma värderingar och tro. Är det någonting ni vill hälsa alla unga katoliker i Skandinavien eller i Sverige eller de i SUK? Ni får inte glömma hur bra ni är exakt som ni är. Och skäms inte att praise the Lord även om folk tittar. För man ska vara så stolt över att Gud är med oss och att vi är med honom. Tack så mycket. Hej. Hejsan. Vad heter ni? Patricia. Alexander. Vilken stad kommer ni ifrån? Södertälje. Lund. Okej, okay. Vad tycker ni om Nudden och dess koncept? Jättebra. Det är en plats där ungdomar, katoliker, kan samlas och gemensamt växa tillsammans. Ja, jag håller med henne och det också. Jag tycker om att vi skapar många nya... vad heter det? Friendships. Ja, vänskap. Vänskaper. Och mellan alla åldrar och alla ställen i Sverige och Norden. Jag menar, kolla bara på oss två. Hon är 22 och jag är 14. Det är liksom, det är ganska många år. Det är någonting positivt med det här. Har ni lärt er någonting av det här då? Ja, definitivt. Workshops är det bästa som finns, verkligen. Och idag gick vi till en diakon som pratade om abort. Och sexualitet och det är aktiva frågor, samhällsfrågor som vi lär oss hela tiden i skolan, men vi har ju liksom en annan syn, ett annat perspektiv på det i skolan och nu får vi vår kristnas tros perspektiv, så det är bra faktiskt.
Ja, jag lärde mig mycket. Jag var på sån workshop där vi fick fråga prästen vad vi ville. Det var riktigt intressant. De fick svar på många intressanta frågor. Är det någonting på nudden ni vill ändra? Ändra? Nej. Eller kanske lägga till? Jaha, okej. Okay. Alltså, jag tycker att vi har det liksom det viktiga, det när man är så seriös och exakt väsentliga. Lite mer lekar kanske behövs. Bara. Köttet var torrt. Men så kan du säga, maten är inget fel på. Nej, utom köttet, för det var torrt. Men jag skulle tycka om vi hade lite mer lekar också, lite sporter kanske. Köra lite mellan Danmark, Sverige och Norge lite så här. Kanske mellan städerna i Sverige också. Ja, lite mer workshop-tid skulle också vara roligt. Alltså om man skulle göra detta kanske i slutet av sommaren istället, så kunde man ha 4 dagar istället för bara 3. Alltså det är inte ens 3, det är typ 2,5. Är det någon workshop ni vill utveckla, eller någon ni vill lägga till eller ta bort eller något sånt? Nej, alltså jag tyckte det var jättebra, verkligen. Alltså okej, det är 2 workshops. Så kanske kan de lägga till en på fredagen också, eller söndagen, bara för att få, alltså jag vill ju till fler liksom. För att det var ju så bra frågor eller diskussionsämnen. Så kanske 3 istället för 2. Något mer ämne ni vill lägga till då? Kroppens teologi. Och kanske lite mer om lite kanske historia, om vår katolska historia. Det skulle också vara intressant. Kroppens teologi kommer faktiskt ett läge på i november, den 17-19. Ja, då får du komma nästa gång. Men är det någonting ni vill sprida, något budskap till ungdomar i Skandinavien eller i SUK eller ungdomar, katolska ungdomar generellt? Att inte tappa tro, för att det är väldigt lätt att göra det i det samhället vi lever i. Att hitta rätt vänskapskrest, måste jag nog säga, för att det gör jättemycket. Och bara fortsätta tro på sig själv och tro på Gud såklart. Jag tappar inte hoppet och kom ihåg att Jesus alltid älskar. Tack så mycket. Tack själv. Hej. Hej. Vad heter ni? Jervis. Patrik. Vilken stad kommer ni ifrån? Luleå. Nej. Skellefteå. Jag kommer från Södertälje. Hur är det att vara volontär på ett sånt här stort läger? Ja, det är intressant. Det är jättemycket man lär sig. Det är jättemycket folk man får träffa. Så det händer en del. Det är verkligen en fin upplevelse. Ja, det är kul att vara här och hjälpa till andra och träffa nytt folk och vara delaktig här tillsammans med alla andra. Vad heter du då? Jag heter Navras Kamro från fina Jönköping. Vad tycker du om att vara volontär för ett sånt här läge? Det är fantastiskt. Man vet hur man var när man var yngre. Det fanns förebilder volontärer som finns med än idag. Så man vill bidra och ge till de här fina ungdomar som inte går förlorade i ett sekulariserat samhälle. Så vi försöker att kämpa på och stötta. Och det är en glädje man får också tillbaka när ungdomarna är glada och allt flyter på. Vad tycker ni om Nordiska ungdomsdagarna, att Skandinavien har samlats? Och det är jättebra, för att då samlas alla från Skandinavien. Man lär känna nytt folk, nya människor från andra länder. Och så kanske man kan skapa lite kontakt tillsammans med dem. Jo, det är jättebra. Det här är ju någonting som jag har varit med från början. Jag satt ju i SUK-styret när vi började det här. Så att man ser ju hur det är idag. Alltså vi är ju jättefå katoliker i Norden. Men när vi samlas här, då känner vi oss mycket starkare och mycket större. Och vi inspirerar väldigt många. Så att det här är någonting som vi absolut vill fortsätta med. Och jag önskar verkligen att de kommande styrelser ska jobba så att det blir fler sådana här. Ja, jag tänkte, jag fick lite tid här när de pratade. Jag kom på en sak, Världsungdomsdagar förra året. Då hade vi tillbedjan i Mariakyrkan i Krakow, den största fina kyrkan. Och då var det med alla de nordiska länderna där. Och vi var där kanske 2 timmar tillbedjan där.
Och då känner vi, precis som Grevi sa, vi känner oss starkare, glada tillsammans, vi kramade om varandra. Men nu här, ännu glädje, ännu mer glädje, flera dagar vi är tillsammans och man känner sig starkare, inte bara i Sverige utan Norden också. Och sen som styrelse, jag tror de får nytta också att de knyter kontakter. Som du ser så var det med islänningar från Finland, de får också det här så de kan gå tillbaka och se och tala om hur vi har det och här också i Sverige då. Är det någonting ni vill lägga till eller ändra på typ workshopen eller på konceptet på Nudden? Det får kanske lite styrelsen där de ser vad som är, men jag ser deltagarna, idag har vi fått, det var två pass, man fick välja två mellan ifall man var sugen att testa något annat och gå med på annat. Men jag ser att det, utbudet är stort och det är bra och det är både till äktenskapskallelse och prästerskapskallelse. Så det finns mycket och liksom, ungdomarna har de här stora frågorna som kretsar kring de här ämnena då. Så jag ser att utbudet var bra och jag hoppas att deltagarna kunde få nytta av det också. Ja men du, man får alltid lära sig med sådana här saker och utvecklas. Så jag personligen vet inte vad jag ska säga, men ja, det är ju en stor utmaning att samla 500, 400 och så här jättemånga ungdomar. Så att man måste se till att de lär sig om vårt tro och utvecklas som person också. Ja. Liksom så att man mer känner sig lite trygg som katolik. Så det finns en del man kan jobba på. Men jag tycker absolut att det här var ju bra. Men det kan alltid bli bättre. Ja, och det som man kanske skulle kunna ändra på lite är att man får se till att alla ungdomar får lära känna varandra. Att det inte blir grupperingar så, som det kan se ut ibland. Så kanske man kan träffa andra, få bättre kontakt med andra. Och sen i framtiden kanske slå ett läger ihop och ja. Har ni något budskap till de här skandinaviska katolska ungdomarna eller katolska ungdomar generellt? We are one body in Christ. It's all I can say. Ja, alla är välkomna. Det blir bara kul ju fler vi blir, så alla är välkomna. Ja, budskapet, jag tror att de andra, Norge, Danmark, de är lite mindre än oss i antalet. Men jag hoppas att de har sett hur vi har, hur vi brukar ordna sådana här läger. Och jag hoppas att de kan också ordna, kan bjuda oss också så vi ser hur de har det. Det är säkert något lugnt plats som Vadstena så att vi kan träffas och få förstärka den här kontakten vi har. Och som Grevi sa, att vi stärker oss som personer och utvecklar oss i tron också. Tack så mycket! Tack själv! Tack Maria! Tack!